Tjena, Max Bergkvist. Jag är 15 år, spelar som mittfältare i BK Häcken och bor i Baltorp. Det är med stor ära att välkomna Marcus Bergkvist här till julkalendern på ungdomsfotboll.se. Välkommen. Tack så mycket. Vi inleder intervjun som vanligt med fem snabba frågor. Baltorp eller Gais? Baltorp FF. Marcus eller Maxi? Maxi. Julmus eller Coca-Cola? Coca-Cola. Sy eller träslöjd? Syslöjd. Ungdomsfotboll.se eller fotbollskanalen? Ungdomsfotboll, alla dem. Kan du minnas din första träning eller din första kontakt med fotbollen? Helt ärligt minns jag inte min första träning. Däremot minns jag min första match med Bats FF. Det var hemma på förbollen. Vi mötte Azalea BK. Den matchen vann vi med 6-0. Jag gjorde 3 mål faktiskt. Hur gammal var du då, kan du minnas? 6 år var jag. Ja. Du är fostrad i Baltorps FF. Vad betyder föreningen för dig? Föreningen betyder mycket. Det är liksom där jag har bott, jag har alla mina kompisar. Jag har tagit med mig glädjen och passionen för fotbollen och leka med bollen. Mm. Du bestämde dig för att lämna Baltorp och gå till Gais. Hur kommer det sig att det blev Gais? Mm. Jag hade en bra relation med tränaren. Min pappa kände tränaren i Gais. Och en tidigare kompis från Baltorp hade tidigare gått till Gais. Så det var ett bra val som slutade bra helt enkelt. Mm. Hur har din tid i Gais varit för din utveckling tycker du? Den har varit bra. Jag var skadad ett långt tag med mitt korsband. Och borta i 9,5 månader ungefär. Men utifrån det så har det varit bra. Jag har fått den utveckling jag behövt. Mm. Hoppas jag. Mm. Och sen nu i det sista har det känts bra faktiskt. Mm. Vad skönt att du är tillbaka från skadan. Skulle du vilja summera i den här säsongen med laget? Med mitt eget lag. Jag spelade först med pojkar 01. Sen i början så blev jag uppflyttad till P16. Mm. Och sen nu innan sommaren så blev jag uppskickad igen till U17. Så det har varit lite så oklart vad jag har spelat. Men jag har spelat lite med alla tre lagen. Mm. Men det var roligt. Och för U17s del så gick det ganska bra i slutet. Vi vann de 5 sista matcherna, tror jag i alla fall, eller tog poäng. Och det kändes bra. Mm. Vi avslutade på ett bra sätt. Ja, vad bra. Vad heter det? Du har ju spelat med många lag i Gais, som du sa precis. Mm. Hur tycker du din personliga säsong har varit? Nej, men det har varit bra. Jag har fått känna på hur det känns att spela med äldre. Jag har testat mina gränser. Mm. Det har varit kul att spela helt enkelt. Mm. Kan du beskriva dig själv som fotbollsspelare? Jag har kraft i mitt steg när jag springer. Jag har ganska bra teknik och gillar att utmana och hitta de avgörande passningarna. Mm. Är det någonting du känner att du hade behövt förbättra? Min avslut, min touch på bollen när jag ska avsluta. Så det är den delen av avsluten. Mm. Du kommer från en riktig fotbollsfamilj där pappa har spelat väldigt högt upp och din bror Niklas spelar i Allsvenskan just nu. Hur mycket fotboll pratas det hemma? Uff, det går inte en sekund utan fotbollssnack hemma, men det är bara kul, det är det vi älskar allihopa och det är sånt som man får räkna med om man kommer från en sån familj. Mm. Hur känns det att ha det stödet och de förebilderna inom familjen? Det är bara positivt. Jag får ju feedback och jag får positiva och negativa kommentarer vad jag ska göra, hur mina val ska se ut. Mm. Men sen så är det klart att jag väljer själv inom min fotboll, men de är där och stöttar mig. Mm. Det är ju skönt att ha dem där. Mm. Din bror Niklas fick göra allsvensk debut som 15-åring. När får vi se dig göra debut i allsvenskan? Inte som 15-åring i alla fall, men jag får se. Det känns bra nu i Häcken, så får vi se hur långt det går. Ja. Har du känt av någon press? Liksom? Någon press? Alltså, det är i så fall i form av mig själv. Men folk som känner till mitt efternamn kanske tänker han kanske tar en bra bara för att han har en storbror som spelar allsvenskan och så vidare. Men det är inget jag tänker på. Det är bara en rolig grej. Liksom. Om han lyckas så känns det som att jag lyckas samtidigt. Mm. Och i somras fick 16 spelare åka till elitpojkläget i Halmstad. Du blev tyvärr inte kallad. Blev du besviken? Besviken blev jag eftersom det gick inte som jag ville på under träningarna innan. Men det hade varit en självklart en rolig upplevelse att vara där i Sandhamn och Halmstad och spela med alla
alla gubbar från Göteborg och representerar sitt distrikt. Men nu är fotboll som den är, ibland går det bra, ibland går det dåligt. Var elitpojklaget ett av dina mål i år? Självklart var det ett mål, jag har alltid velat vara där sen min pappa är scout och är där varje år. Jag har varit där sedan 96 tror jag, med bröderna Andersson och Carlos och dem. Så jag springer inte runt där med en boll och alltid velat vara där på planen och spela för Göteborg. Men det blev lite så. Är du en spelare som sätter upp mål med din fotboll eller tar du det lite som det kommer? Nej, jag har mål för mig själv och jag håller dem inom mig, men jag vill uppnå dem och det är det jag strävar efter. Liksom. Det är det som är kul att sätta upp mål som man kan kriga efter. Om vi går tillbaka lite till elitpojklaget. Är du ett bevis på att man, även om man inte kommer med till elitpojklaget, att det finns en chans ändå? Och du kallade till P15-landslagets läge på Bosön nyligen. Hur glad blev du när du blev kallad? Jag blev otroligt glad. Alltså. Jag kunde inte tro mina öron när folk sa till mig bara grattis, jag har kommit med till Bosön. Jag tänkte bara, nah, det är inte jag. Men det var kul. Hur var läget? Hur gick det för dig? Det var jättebra. Det var kul. Det var lärorikt. Det var bra tränare där som var tydliga med det de ville och att man ska sköta sig utanför och på plan. Och det var roligt att lära känna nya folk, nya fotbollsspelare. Tar du med dig från läget då? Jag tar med mig glädjen och passionen för att spela för landslaget. Och sen relationen med de andra spelarna. Du fick nyligen stipendium av Gais. Kan du berätta lite om det? Ja, det var kul. Jag fick en sån årets ungdomsspelare tillsammans med en annan kille. Och det var en rolig grej liksom. Det var ingenting jag tänkte på som jag skulle få, utan det var bara kul. Trots stipendiet och din fina säsong med Gais så valde du nyligen att gå till Häcken. Berätta lite om dina tankar och varför blev det just Häcken? Det var så att jag tyckte att Gais inte, de spelade inte den fotbollen jag ville. Så jag ville testa ett nytt ställe med en ny klubb, en ny miljö. Så testade jag med Häcken och det kändes bra första träningen. Det var en familjär klubb som passade mig, min spelstil, min spelidé. Och det var en klubb som tänker på sina spelare mycket. Och det var självklart val att välja dem. Vad har du för förväntningar för nästa säsong? Att jag ska gå så bra som möjligt för Häcken och för mig själv och spela så mycket som möjligt. Sen kanske ta steget upp till U19 och sedan vidare till A-laget. Om vi går till intervjuns sista fråga då, vad tror du att du gör om 5 år? Om 5 år, då tror jag att jag tar steget upp i BK Häckens A-lag som sagt. Och att jag får göra mål inför hemmafansen. Vad härligt, då får vi hoppas att det blir så. Och jag vill passa på att tacka dig för att du ville ställa upp. Tack själv. Jag och Marcus Bergbjörn önskar ungdomsfotboll.se och alla läsare en god jul och ett gott nytt år.